Okej, nu ska jag kunna se. Nej, just det! Jag har ju min gods där. Jag tänkte att jag skulle... Oh no. Oh no! Zip to other end. Nu var det första gången jag använde den här ziplinan här. 21 januari, var det så i närtiden då? Final Fantasy 16 har vi inte fått något datum ännu. Octopath Traveler 2 är väl intressant sådär, ja. Jag är Callisto Protocol, sen har vi ju Dead Space Remaken. De kommer mars, och sen var ju Breath of the Wild 2, det hette inte Tears of the Kingdom eller något sånt där. Carry on back. Nu ska vi... Hade vi någon PPCC? Vi har en som, men då kan vi inte säkert inte göra en, vad heter det, sån. Vi ska göra en PCC nummer två. Jag ska se om vi kan åka upp mot toppen på något smidigt sätt. PCCCCC2, där, boom, en. Kanske behöver göra en till förresten. Confirm, okidoki. Ah, jag tar ett ord på det, jag har som sagt ingen aning när... Jag hade inte uppfattat att det var ett datum för det också. Men det är rätt fett. Oh. Skulle vara kul liksom, jag tänker också så här att... Obstacle in line, okej, det är liksom... Kan vi åka från den här till en annan zipplina nu alltså? Vi kan alltså... Fan vad fett om det skulle vara någon högre upp här nu. Det finns ingen jag kan guida runt här på, okej. Då trycker vi bara... Sätt ner mig. Då får vi alltså vandra den här... ökenvandringen igen. Ja, flytta på det. Ska vi kolla kartan om vi ser om vi har någon mer sån här zipline-stolpe? Där har vi en zipline. De ser ut som en amerikansk fotbollsmål. För det var en väldigt jobbig vandring vi hade hit med massa Bluetooth här, höll jag på att säga. Men eftersom den inte är connectad så har jag säkert, kan jag inte säkert se vad folk har gjort där heller. Dit ska vi. Ja, vi får ta den här snövandringen då. Golgata-vandringen över berget. Och som sagt, vi skiter i alla andra quests som, eller grejer som gör att vi blir tyngre. Wow. Mot att spela Xenoblade. Ja, det har jag ju också köpt här. Det är bara att jag har inte fått liksom tid till riktigt att spela det tyvärr. Det är alltid så att jag gillar ju Elden Ring faktiskt. Trots att det är lite... Det var lite för långt och blev lite för obalanserat. Annars var det riktigt bra stundtals.
Stundtals lite för lätt också. Vi ska kolla om det finns någonting att plocka upp här. De här till exempel, pick up. Jag funderar på om vi ska ta den vägen upp vid brevlådan där istället. För vi gick ju rakt fram här förra gången. Utan någon större lycka typ. Jag kommer inte ihåg vad den här gröna var för någonting. Vi gillar det. Antar att det är någon som har urinerat här. Tills du mötte elvispen. Elvispen hade ju som sagt en attack. Oh no. Som jag inte lyckades på ett eller annat sätt lista ut hur jag skulle kunna dodga undan där. Annars så var det väl en fair fight i övrigt. Och sen orkade jag, sen använde jag ju Mimic mot slutet som jag inte hade egentligen tänkt att göra för att jag inte orkade nöta längre. Jag hade ledsnat lite på att spela den genrespel. Sen har jag ju, jag vill ju spela Nio 2 och Sekiro också. Det finns ju så mycket spel jag vill hinna spela. Junk Dealer. Då har vi en Waystation. Uh-oh. Jag blir alltid orolig när det händer sådana här grejer. Alltså... Det kommer bli ett liknande... När de gör väl... De kommer väl släppa någon DLC här, antar jag. Det vore ju konstigt annars, tycker jag. Att ta tillvara, inte ta tillvara på den värld och det de har skapat upp här. För jag kan mjölka lite mer och sälja lite mer, men... jag räknar med att nästa From Software-spel... Bajskorv i stjärten! Tänk titta på... Precis! Och Elden Ring kommer vi vinna årets spel på ganska många ställen. Ja, det är bara så. Och sen är ju frågan, så finns det ju så många utnämnelser. Årets spel, olika tidningar, olika webbsajter. Som kan säga, ge... Tycker precis som du, Stupid, och kommer ge något annat spel. Typ Game of the Year. Många pratade om att Metroid Dread förra året var... Och cut! Cut! Umbilical cord! Skulle jag vilja göra. Och nu är jag ju körd. Hit min bum bum! Nu kommer de äta upp mig! Nu kommer den här valen snart. Flyger en krabba i luften också. We gotta save the crabs. Så, nu tar vi det lugnt här. Du mötte två svarta katter här. Tanken är att jag inte ska möta några katter här. Jag ska plocka upp mina grejer jag tappade här. Nu ser jag, cut umbilical cord. Bye bye!
Bye bye! Skicka han till Kingdom Come. Är som ett komplett From-spel redan. Hur menar du då? Lustupido. Jag vill inte möta massa svarta katter. Nu ska vi se. Hitåt ska vi. Kolla kartan om det finns någon smartare väg att gå än att vandra runt. Det verkar inte direkt göra det. Gick jag samma väg typ? Ah, jag gick så här och sen vandrade jag ner. Ah, okej. Jag tyckte jag hörde någonting, så därför stannar jag till. Jag tänkte att jag skulle ta den kortaste vägen. Det behöver naturligtvis inte betyda den snabbaste vägen. Climb. Jump, jump. Lek. Ja, så ja. That was a close one. Jag tänker hela den här norddelen av spelet hade kunnat varit en DLC. Cut umbilical cord kan komma upp här nu. Vart ska jag förresten? Ditåt. Hade nog smartare gått runt. Oh, bam! Gotcha! Vad är fyrkanten för oss? Pick up. Ah. Likes received from Bluetooth. Det var nära ögat, det var det. Ögat nära var det. Jag hjälper er och dödar alla BTs här, så vem? Men snöstormet, såklart, fast jag hade gått mer tid på att klart. Ja, jag håller med, alltså... Klättra över den här stenen. Hela det området där med snöstormen och allting, det hade funkat perfekt som i början på en DLC. Helgetree och... allt sånt där och det. Hela det området där. Som sagt, vi går den rakaste vägen rakt på. Det märker ni va? Mm. Vart är det vi ska då nu då? Ah, jag ska bara runt knuten här nu. Ja, ah, jag kan nog hålla med dig där. Brukar jag laga cargo containers med repair spray? I say nej, nej.
Nu. Stora kliv. Höga knän. Och ingen jäkla Elden Beast. Det håller jag med om. Den där manliga fallosen där. Bara helt jävla boring. Useless. Där, då har vi den. S41-09. Hur långt har du kommit då, Marcus? Eftersom du mötte två katter där så har du. Tydligen så lyckades jag smita förbi dem på ett eller annat sätt. Vi får se om BB verkar gilla det här då. Delivering cargo. Oh, you made it. Radagon och den andra var Marika. Ja. Kapitel 8, du ligger ju långt före. Du ligger ju... Jag började liksom kapitel 7 nu och du bara, 8. Jaha, just ja, min bolt, ja. Åh, den kommer ju ändå fram hyfsat, 70% damage bara. Gick vi upp någon level där? Nej. Det var ju inte så illa pinkat. I hear you're the one to talk to about the chiral network. Mm-hmm. Is it true that a contractor let me access your schematics and so forth? I want to share my research with everyone. Let them read it. Let them learn from it. Like I learned from their work. Det ska bli intressant att se det här storymässigt hur det egentligen är. För om jag känner Hideo Kojima och det ordentligt, så har han en twist på det här spelet framöver. Det är inte så straightforward om man säger så. Kapitel 9. Damn. Vilken quest är det på du ska till då? Alltså vilken delivery tänkte jag på. För jag gjorde ju 46 och 47 nu. Eller 47 och 48 var det va? Radda, aha, okej. Okay. Det har jag inte fattat kan jag säga på en gång. Good. Thank you. Guess we're in this together now, Sam. Yes. I'd love to show you around the place, but it's a terrible mess. Thanks, Sam. BB-28 appears to be on the road to recovery. Its affinity with the other side is growing stronger, as we hoped. The convulsions and spasms have ceased as well. I know it's tough out there without a BB, but you've got to keep on fighting the good fight. För även om man tänker på att... Vad har jag gjort? Jag har gjort levererat två quest här. Och de är på 25 minuter styck liksom. Mm. Du kanske. Okej, order för Sam fanns ingen. Standard bot delivery. Den här är ju lång. Medical device. Vi skickar iväg det då. Puff, så. Och hade jag en till att skicka iväg också? Fan. Eftersom vi har två bots, så tar vi dig för den är tyngst. Så, släkt. Okej. Okay. Boom. Accept orders. Boop, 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 boop. Men vart var våran... Okej, vi ska tillbaka till Mountain Not City alltså. Jag undrar om 45:an är där. Cargo for Sam. Cargo for Sam, cargo. Ah, strunt samma.
Här kanske hade varit smartare att ha en moppe. Här har vi en sån. Då kan vi ta en zipline neråt. Men vi ska ju... Jag skulle vilja kunna koppla ziplines... Vi ska vi bara kolla här. För jag vill inte springa igenom det här BT-tramset igen. Orkar vi ta det där till doktorn? High bounce spring. Nej, den här orkar vi inte bry oss om. Där har vi, varför har vi en generator där uppe? Jag skulle vilja bara kunna ziplina mig tillbaka här. Nu när jag vet hur den funktionen är. Underbar, snabb och effektiv. Online generator, postman, Pat. Där hade vi en. Där har vi en, där har vi en. Frågan är om man kan ta sig upp, fixa en lina dit. Och sen en lina tvärs över, det är så jag tänker. Dit. Ja, där. Nu när vi kopplat in hans område här så fick vi ju möjligheten till det. Jag har ändå kopplat ihop en hel del. Vi saknar ju han här uppe. Han fick en pizza av oss. Han vill ändå inte joina oss. Sen är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 områden som vi inte har kopplat ihop här. Innan vi säkert kommer vidare härifrån. Take a new star order of Mountain Knot City. Om vi kollar här nu, P där. Var det upp och ner? Ner var det visst. Varför vill du neråt där? Jag vill ju... Jag kan koppla mot den närmsta hela tiden, eller? Gotta stay warm. Oh. Order nummer 68. Vad gjorde jag? 48. Du ligger 20 ordrar före mig. Du spelar på hårt, Marcus. För jag tänkte, jag ville kanske ha till den där. Det var liksom den jag ville. Kan man inte typa... Connecta på den. Oj, fel knapp. Den här ska vi se, nu ska vi se. Nej! Helvete, jag tappade allting. Kapitel 12! Visst är det så många kapitlar? Note to self, rulla inte i snön för då tappar man allting. Ska vi bara ha att vi tar rätt håll här nu då. Ja, vi tar ditåt där.
Mep. Fokus story. Jag har ju fokus story jag med. Ja, kanske inte i början kanske. Då var det lite liksom lära känna spelet lite grann också. Jag vill ha min BB boy. Umbilical cord på någon annan. Kolla, de har inte chans! Nu tänker jag så här. Dit ska vi. Min stamina, drick. Jag hör hur det knarrar omkring mig. Och någonstans så har vi någonting. Där, nej, det var ju för min puls där. Jag såg att det var massa fotspår där i snön. Det var väl säkert från min andra encounter. Nu räknar man att vi är safe här, så nu kan vi bara... Tjalalalalala. Tjalalalalala. Jag tänkte på att... Kolla vad det är svårt att rymma. Kan springa ifrån dem i nedförsbacke, de har inte chans. Kapitel 12, helvete alltså. Vad var jag? Kapitel 6, Deadman va? Var det så det hette? Deadman kom och stal min BB. Det är bra. Never skip leg day. Hur många gånger har jag sagt det i det här vänden i det här spelet? Vet. Jag tänkte kan jag plocka upp lite cargo när vi ändå har hittat något. Åh.
Speciellt nu när jag ska droppa av där nere, tänkte jag. Daryl Dixon liksom, for the win. Nu fick mina ben komma till rätta här. Welcome, Sam Porter Bridges! Anta, är det mer snöklättring nu eller? För jag är också så här att snön var inte det roligaste, kan jag ju säga. Gangsta time, cat! Nygby, men så har jag sett. Kommer med snö, vad jobbigt. Make delivery. Nej, vänta. McKean Oil. Någon annan som känner sig mer betrodd kan få plocka upp den. Standard orders. Vi har MD. Order for Sam. Oh nej, The Mountaineer. Där har vi inte varit, va? Ja, just det, vi hade ju några rutor i mitten där, va? Ja, antibiotic. Jag är på quest 49, leverering. Och det är återigen en sån här quest som inte direkt ser ut att kunna... Kanske funka moppe, kanske? Ska vi pröva åka moppe? Accept orders. Ska vi prata lite här? Oh. That's the roboticist's custom-made active skeleton, isn't it? Should be a big help on mountain trails or any lousy road, come to think of it. Okay. Vänta, vad står det? An active skeleton that improves the wearer's ability to move and stay upright on the uneven surface. Ja, men hur fan? You will less liable to slip, lose speed, rough terrain, or skeleton equipped with battery power. So, where Bandura's gosh would drain half. Den där känns ändå... Rymdmoppe, ja. Den där känns ändå rätt bra ändå. Stability, jag vet inte. Det känns ju som att tanken är att man ska göra den. Och jag är inte den som är den, så klart jag gör en sån, eller hur? Och sen kör vi upp en den. Retrieve vehicle. Carry on back. Jag har en power skeleton, så. Ska vi se... Offload. Lämna den där. Head out. Yes! Det skulle komma någon DLC här till, vad heter det nu? Cyberpunk 2077. Trots att jag spelade det spelet när det var som för jävlig gast, så tyckte jag ändå att spelet var på ett sätt väldigt kul och bra och intressant. Kanske inte Keanu Reeves-segmenten där de mest. Så... Jag tänkte bara att jag lägger dem i en private locker så är de tillgängliga någonstans.
Kanske jag ska... Oj. Nej, det var inte så mycket ännu. Och det är typ raka spåret här. Frågan är om det är smidigast att försöka innan vi ger oss in i snön här. Jag tänker försöka åka någonting här på sluttningen här.